Hörrni, lite allvar nu. Hur känns det att stå emot varandra i Globen? Bra. Cool. Ja, men på riktigt, alltså... Nej, men det känns bra. Jag tycker att det här är den fenan som man känner att man verkligen kan slappna av lite. För att det finns ingen duell och det finns liksom inget så här... Det finns inget moment där någon åker ut, utan det är bara en som vinner. Och Jay, hur ser du på Minna? Är hon en värdig vinnare? Definitivt. Vinner Minna, så tycker jag att hon förtjänar det. Jag tycker att vara här sista veckan, det är en triumf i sig. Sen får vi lov att bara göra ett sista gig som är jävligt kul. Man får lov att träffa alla vänner igen. Mm. Och ha ett skönt avslut. Vilka skulle du säga är Jays starkaste sidor? Hans röst, självklart. Alltså, plus att han han har ett skönt sätt att vara sig själv på, bara. Och det går ju genom rutan. Alltså, så att, plus att han har ett jävla stöd där ute. Mm. Om Minna vinner, varför tror du att hon vinner? I grund och botten för att vinnarlåten passar henne bättre än mig.